Jag tycker personer som vill använda sin hjärna på ett kreativt sätt och skapa nya saker som logotyper eller affischer borde söka grafisk design. För det är precis det vi håller på med på grafisk design. Men egentligen så kan vem som helst börja på grafisk design för att man lär sig allting, alla grunder och sånt under sin tid på LBS. Bra svar.